Nu har jag blivit bästis med Ceresia. Åh, jag älskar henne. Hon har 2 marsvin och en hund. Brorsan heter Elme. Jag heter bara Siv. Ceresia bor i ett annat hus. Jag har aldrig varit där, men nu ska jag sova över. Jag och Ceresia blir alldeles galna av oss. Så härligt blir det. Jag kramar pappa så att han kan gå hem. Men han bara pratar med Ceresias mamma. Bla, bla, bla. Bla, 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 skriker jag och Ceresia. Nu har pappa gått. Det luktar mesmör i hallen. Ceresias mamma luktar parfymer. Det finns jättemånga dörrar. Men det är glas ytterdörren. Så vet jag vart man går hem.